Erik Ponte. Rider du? Nej. Bra för dig. Det finns inget stall på skolan så det blir lite omständigt. Man får gå till sätteriet och det är flera kilometer bort. Det är därför jag är lite sen. Otto Silvien. Jag är ordförande i elevrådet och det ingår i mina ämbetsplikter att förevisa lokalerna för alla nya elever. Således, mot Cassiopeia. Ni i de lägre klasserna bor lite enklare. Nästa år får du bo finare. Och till slut hamnar du i Olympen. Där vi fjärde ringer och har vårt logi. Nej, jag ska bara stanna ett år. Jaså? Ja. Vi har skolan som ligger hemliggande. De är alltid två mot en. Man måste ta så mycket stryk som möjligt. Annars är man feg. Och när man har blivit nedslagen ska man krypa ut och be om nåd. Men man får slå tillbaka. Ja. Så mycket man kan, men... Du har ändå ingen chans. Man måste inte göra det. Nej, men då blir man ju kallad för råttan resten av terminen. Här ska vi ha en grop. Exakt en meter lång, en meter bred och en meter djup. Inget annat. Begrips? Då så. Verkställ. De här kilarna ska pålas ner i marken i en exakt 2x2 meter stor kvadrat så att de sitter som berg. Sen kan du gå upp i resten. Är uppfattat? Ja. Bra, verkställ. Hej. Skulle jag prata med Maria? Kan du be henne komma ut? Maria har slutat. Vad?